För 2 veckor sedan på skärtorsdagen så tog Malmö det efterlängtade klivet upp i SHL. Har du hunnit lägga sig? Ja, det har varit mycket glädje under resans gång nu här de sista 14 dagarna. Så att lagt sig, det hoppas jag inte det gör förrän det börjar bli ny säsong igen. Så att jag ska njuta av detta hela sommaren. Bjuder du på någon guldfest eller något firande? Ja, här blir ju en galafest nu va? Och sen så får vi se lite längre fram om vi kan hitta på någonting. Hur ser ditt engagemang ut i Malmö idag? Förutom att du är hedersordförande. Ja, alltså jag är väl rätt så engagerad, eller mycket engagerad i vad som händer i Red Hawk. Förutom då att jag inte lägger mig i varken det sportsliga eller styrelsearbetet. Utan jag försöker hjälpa till och göra det bra för spelare och bra för ledare. Och att de tycker om att vara här i arenan. Och på så vis och kanske lite stöttning när det gäller kapital också. Kommer du öka ditt engagemang nu? Jag tror inte jag kommer att öka det. Jag hoppas att det ska minskas istället för det är så pass stort redan. Men om du har en drömspelare eller så, skulle du kunna tänka dig att ta hit honom då? Nej, det tror jag inte. Utan, genom att jag skapar förmåner till föreningen så får de skapa hockeyspelarna. Jag tror inte jag ska lägga mig i det utan det sköter säkert Patrik mycket bättre. Mm. Hur stort är ditt stöd ungefär? Det är relativt stort, ja. Det är det. Och man kanske inte räknar allting i pengar heller utan man kan stödja på många andra sätt också. Men det är en hel del kapital också. Mm. Vad har du för drömspelare då att se här inne till hösten? Ja, alltså jag, egentligen så drömspelare, det är, jag vill säga att det kanske kommer in en ny femma. Men framförallt att vi får börja bakifrån så vi får en riktigt bra målvakt. Så. Och vad vi ska sätta för namn på honom, det får Patrik stå för. Så att, men jag stödjer det han väljer. Häromdagen kom beskedet om att Mats Lust får lämna. Spelaren som du tog hit för några år sedan och som vitt ikon i klubben sedan. Vad kände du när du fick det beskedet? Ja, Mats är ju en riktig god gubbe. Va? Han har ju varit med som sagt för att SM-guld och sånt. Och varit stött klubben och varit, kan man säga, ambassadör för klubben i alla år sedan han kom hit. Va? Men sådana här tränarbeslut har jag också fattat under resans gång. Va? Rätt eller fel så har det kanske många gånger efteråt har man ångrat sig. Och, när det gäller Mats Lutz så kan jag liksom inte svara på det utan det är en sak som man har fattat i klubben, ett beslut. Och det är säkert riktigt idag. Va? Det kanske inte är riktigt om 5 år va? Men idag är det kanske rätt så. Har du någon önskenamn nu i baset som ska ta över? Jag hoppas att man ska köra på det unga gänget som finns där. Va? Kanske komplettera kanske med någon annan ung kille. Va? Men alltså inte någon, som man har sagt, en gammal etablerad tränare. Det tror jag inte på. Utan idag ska svensk hockey ha unga tränare som kan leva med laget och leda laget på, och prata med dem på deras språk. Vad har du för drömmar nu vad gäller Malmö? Fullt hus. Och resultatmässigt? Nej, men jag hoppas ju på att man i framtiden, alltså nu bygger det här lite successivt så kanske vi kan vara med och slå som i finalerna om ett SM-guld kanske om 3-4 år. Så att börja slås i finalerna kanske om 2 år och sen så kanske jobba på det och kanske bli finalspelare om 4-5 kanske. Och du står här uppe till hösten igen? Absolut. Står här och vandrar fram. Jag sitter aldrig på en hockeymatch. Jag går fram och tillbaka.